Eller klara Buttrider. For the very first time. Men vi ger mig ju ingen Bacon Ace, men i alla fall. Nej, det är tyvärr på fel cab. Det är här borta. Limpan vann en tur med majonnäs. Med bacon i. Congratulations! Nu, skriv då. PKK. Nej du. Det står normal där. Nöjd kille.